Välkomna till Studio Betong. I det här programmet ska ni få höra om betongbygglådan och hur man kan halvera koldioxidavtrycket i ett betonghus. Vi ska också få veta vilka som är de tre coolaste byggnaderna i världen i betong. Och ni kommer få möta branschprofilen René Barrios. Och ska jag presentera min panel som jag ska ha hjälp av i det här programmet. Jag säger välkommen till dig, Katarina Fored, vd på HSB Norra Storstockholm. Tack Roger, vad roligt att få vara med och sitta i en panel idag. Ja, och med oss har vi också Astrid Berglund, hållbarhetsspecialist på VSP. Välkommen. Tack så jättemycket. Jag tycker också det är sjukt kul att vara här idag. Ja. Katarina, vad sysslar ni med just nu på HSB? Nej, men vi på HSB bygger ju massa fina bostäder såklart. Men sen tar vi också hand om dem på bästa sätt och förvaltar dem. Så att det är mycket i portföljen som är på gång. Mm. Något som händer i Sigtuna just nu? Vi hade faktiskt första spadtaget i Sigtuna förra veckan. Och det är första gången som vi HSB bygger i själva Sigtuna stadsdel. Så det var ett historiskt första spadtag. Jätteroligt. Jättekul. Härligt. Verkligen. Mm. Och du Astrid Berglund, hållbarhetsspecialist. Hur ser din vardag ut? Ja, det kan ju se väldigt olika ut. Jag sysslar ju med lite varje. Dels då klimatberäkningar som vi ska prata om här idag, men även olika miljöcertifieringar och wellness-certifieringar som kommer stort nu på senaste, och diverse klimatutredningar. Så det är både stabilatorn och springer ute på platsbesök. Så det är mycket, mycket på gång. Mm. Härligt. Ni ska ju då representera lite beställare då. Det är ju beställarens synvinkel som vi ska lyssna på den föreläsning som kommer nu. Och vi har med oss här på länk också då, Alessandro Ripellino. Du är ju arkitekt och har jobbat väldigt mycket betong. En prisbelönt arkitekt som har jobbat med betong. Och nu så är du företagsledare för ditt eget kontor, Ripellino Arkitekter, men som samarbetar väldigt nära med Reflex Arkitekter. Stämmer det? Det stämmer bra. Jag har varit ägare och ledare för Ripellino Arkitekter i många år, och sedan ett år tillbaka så är mitt gäng en del av ett större kontor som heter Reflex Arkitekter. Alessandro, du har ju vunnit många priser för din betongarkitektur, vilket är väldigt kul. Kan du bara berätta någonting av det du har gjort? Ja, men vi har jobbat länge med betong. Vi har jobbat med betongelement, alltså sandwichfasader som det heter tekniskt, och testat olika ytskikt och klinkerbelagda fasader i SE-banken i Rissne, som var mitt första, kan jag säga, komplexa stora projekt. Men senare ett prisbelönt hus, det är Lindhagsskrapan på nordvästra Kungsholmen. Ett högt hus, ett av de kanske första i Stockholm. Hus som är med i den familjen av höga hus som blir lite större och större nu med åren. Och det är byggt med element av betong med slipad yta. Mm. Vacker arkitektur. Det är vi glada för att du har varit med om. Nu ska vi komma in på det här, The Concrete Building Box. Jag säger inte mer än så, utan jag bara lämnar över det till dig Alessandro, så får du berätta för oss. Ska du få lite frågor av oss sen. Varsågod. Tack Roger. Ja, jag ska berätta vårt arbete, kan man säga, med ett projekt som först har ritats av vårt kontor och byggts, och därefter så har vi gjort en studie för att analysera
kan man säga, stommen och stommens påverkan på koldioxid eller växthusgasutsläppet. Och sedan har vi då i teorin projekterat igen det här huset och byggt det utifrån, i teorin, utifrån, kan man säga, skarpa krav avseende koldioxidutsläppet. Och jag tänkte visa lite bilder utifrån den rapporten som det här studien har sammanställts i. Så vi ställer oss frågan, är det möjligt att halvera koldioxidutsläppet i det här projektet? Och i det här studien så har vi samarbetat med en expertgrupp. Vi har en fastighetsägare, en byggaktör alltså, som är Svea Fastigheter. Vårt arkitektkontor, VSB Environmental, där Astrid, som är med idag i panelen, har suttit med och hjälpt oss med framförallt LCA-analyser. Entreprenadsgänget från Totalentreprenören, H2 Entreprenad, men också representanter från Svenska Cement och från RISE, Otto Doring, som är expert och forskare. Bara några ord om projektet. Man kan säga att vi har valt ett projekt som är, tycker vi, representativt. Det ligger i Västerås, alltså utanför Storstockholm eller stora städerna, och som är lagom stort, kan man säga. Det är ungefär 120 lägenheter. Det är ett projekt som har, kan man säga, som uppfyller kraven för miljöbyggnad guld och en plusenergistandard, vilket är, kan man säga, intressant i sig. Men det är inte det vi ska prata om i det här studien, därför att jag kan säga att vi vet att det finns kriterier och miljöledningssystem för driftskede i, kan säga, bostadsprojekten. Det vi fokuserar istället nu, det är produktionsfasen. Så här ser ni det byggda projektet som byggdes mellan 2016 och 2018. 120 lägenheter ungefär, samlade kring en gård, ett väldigt fint läge vid Mälaren. Och har, kan man säga, ett garage som många projekt idag har, och på så sätt är det också representativt för, kan säga, dagens stadsutveckling. Ett garage som har ett parkeringsstall, som vi kallar det, 037. Och här är det, här följer några bilder på det här studiet. Det vi beskriver, som ni ser, kvarteret heter Neptun. Först analyserar vi, som ni ser i den vänstra bilden, vi analyserar, kan man säga, stommen. Studien fokuserar på påverkan från produktionen, projektering och produktion av stommen i det här projektet. Först genom en LCA-studie analyserar vi det byggda projektet, och det kallar vi för Neptun 1.0. Och därefter så ställer vi oss då frågan, kan man minska och halvera då klimatpåverkan och därmed, kan man säga, följa riksdagens direktiv att till 2030 halvera koldioxidutsläppet i produktionen. Och
Det ska jag beskriva lite vidare vad vi kom fram till. Men i den, det arbete som vi tillsammans med den här expertgruppen har gjort definierar vi också processen och processverktygen för att kunna dels styra, kommunicera, projektera byggnader som uppfyller kraven för en minskning, i bästa fall halvering av koldioxidutsläppen. Och här går vi raskt nu och tittar på resultatet, slutsatsen i det här studien. Och det, här ser ni koldioxidutsläppen för det byggda projektet Neptun 1.0, koldioxidekvivalenta, och ni ser då fallstudie då med samma projekt, samma ekonomi utgår vi ifrån att vi ska kunna klara, och samma kvaliteter, alltså boendekvaliteter, gestaltning och så vidare. En replik så identiskt som möjligt ursprungsprojektet Neptun 1.0. Och då ser vi att vi når en minskning om cirka 52% av koldioxidutsläppen. Och detta är fördelat mellan, kan man säga, åtgärder som har att göra med själva produktionen av betongkomponenterna. Och det är cirka 40% av den minskning, kan man säga, och cirka 11% av minskningen utgörs av effektivisering eller optimering av komponenterna för stommen. Här ser vi då i en bild då klimatutsläppen per byggnadsdelen, vilket är lite intressant då i det byggda huset att notera att grundläggningen står för en ganska stor procent, men faktiskt bjälklagen står för en väldigt stor procent av Neptun på 1.0, alltså det byggda projektet. Så att bjälklagen, grunden, garaget är intressant att fundera på, men också väggarna och framförallt inneväggar. Kanske lite förvånande att ytterväggen har mindre påverkan. Här ser vi också mängden i mittbilden där, mängden betong per byggnadsdel. Och i den högra bilden kan vi se klimatutsläppen, och då är det intressant att notera här att klimatutsläppen som kommer från produktionen av garaget står för nästan 30% av det totala växthusgasutsläppet för det byggda projektet, vilket är relevant med tanke på vad då en optimering och en, kan man säga, förändring beträffande parkeringsstalen och mobiliteten skulle kunna innebära. Här ser vi då jämförelsen mellan det byggda projektet och det teoretiska projektet med bättre klimatutsläpp. En jämförelse som visar att per komponent så blir förändringen ganska lika, alltså en halvering per komponent. Och så några ord om processen. Vad vi har kommit fram med i vår arbete i expertgruppen är då att det är kravställningen som är naturligtvis fundamental för att komma vidare med minskning av utsläppen. Och det är viktigt att både kommuner, boende, finansiärer, byggaktören ställer tydliga krav. Alltså kraven måste preciseras. För oss projektörer, konstruktörer, arkitekter och övriga experter som finns i byggprocessen, så är det viktigt då att arbeta med verktyg, och då är det BIM-projekteringen som måste anpassas och ta in data för att kunna studera och studera alternativa lösningar under projekteringen.
Och det är då i sin tur viktigt sen att förmedla naturligtvis kraven till byggentreprenörer och leverantörer. Men tillbaka så måste då projektörerna få in data från leverantörer och producenter avseende de byggnadskomponenterna som tas in i projekten. Och jag kan säga, den intelligenta data, de intelligenta dataprogrammen som vi då arbetar med måste då förbättras och utvecklas för att kunna ta in de här datan. Men det är också viktigt, som ni ser i det här diagrammet, den här bilden, att då de parametrarna måste visualiseras och kommuniceras tillbaka för beställare och beslutsfattare så att man får en dialog kring de här frågorna som handlar om klimatutsläppen. Och det här var då min sista bild. Tack så mycket, Alessandro Ripellino. Vi ska snart höra vad panelen har för frågor ställa till dig, men först så ska vi ha lite reklam. Vår betong bygger samhället vi lever i. Därför har vi utvecklat ekobetong. Den kan halvera klimatutsläppen genom att vi återanvänder biprodukter från stålindustrin. Och det är bara en av fördelarna. Väggar med låga UV-värden, då är det absolut att föredra högpresterande isolering istället. Jag upplever att Coolterm är en bra produkt som fungerar väl i de konstruktionerna vi använder det som, och det ger ett mervärde för slutkunden. Vi har precis pratat The Concrete Building Box här med Alessandro Ripellino från Ripellino Arkitekter, och nu så ska vår panel ställa lite följdfrågor. Vi ska gå lite djupare i det här och vi lämnar ordet till dig, Katarina Fored. Varsågod. Tack, Roger. Först, Alessandro, så vill jag säga att vilket fint projekt. Jag är ju själv arkitekt, så att jag älskar ju att se hus som liksom har karaktär. Och det tycker jag verkligen att det här projektet har, så roligt. Men en fråga till dig då. Vad skulle du säga var de största liksom framgångsfaktorerna i det här projektet för att liksom komma till det resultat som ni har gjort i den här, i det här arbetet? Tack, Katarina, vad roligt att höra. Jag skulle vilja säga att det är ju samskapande med en grupp som har arbetat nära varandra och kommit långt. Intresserad beställare, byggherren eller byggaktören som har, kan man säga, gett oss möjlighet att fördjupa oss dels i, kan säga, driftmiljöfrågor och liksom strävat efter ett projekt kanske lite utöver det vanliga med då egentligen ganska normal bostads
mål där vi har, kan man säga, kompakta lägenheter som de flesta idag bygger. Vi har kvaliteter för boende som är ganska normala i dagens stadsutveckling. Men då kan man säga att ribban i det här fallet har lagts högt beträffande då miljöfrågorna. Då. Och extra roligt kan man säga det att ha fått möjligheten sen i den här expertgruppen och med finansiering av Boverket då, göra den här fördjupade analysen kring utsläpp av växthusgaser kopplade till stormen. Mm. Jo, Alessandro, du lyfter ju det här med garaget som står för en sån stor del när det gäller klimatutsläpp. Och då tänker man ju så här att nu har ju kommunen varit med i starten, i kravställandet. Jag är ju lite intresserad av att höra också, hur har kommunen liksom varit med och... jag tänker på P-talet och annat. Har det varit någon diskussion att faktiskt plocka bort garaget? För behöver man ha ett garage? Ja, jag är nyfiken. Berätta, hur har ni snackat ihop er? Ja, men Katarina, jag håller verkligen med dig. Garaget är en fundamental fråga för framtiden. Och det finns så många aspekter kring detta. Det kostar väldigt mycket pengar att bygga ett garage. Det är inte kanske alla som har råd att hyra en parkeringsplats i ett garage som byggs kopplat så att man kan komma ner med hissen ner till garaget. Det är många parkeringsplatser i nybyggda projekt som står tomma. Det är rätt intressant. Och så nu vet vi också genom den här studien då att koldioxidpåverkan när man gjuter så mycket betong är väldigt hög. Förvisso har vi kommit fram i det här projektet, i den här studien, till det att det går att minska, kan man säga, koldioxidutsläpp genom optimering av konstruktioner i garaget. Men likväl så är det en väldigt stor andel av koldioxidutsläppet. Så din andra fråga, hur samarbetet har varit just i det här projektet i Västerås, då kan jag säga att det har varit ett ganska normalt samarbete där vi ofta, kan man säga, i många stadsutvecklingsprojekt upplever, kan man säga, lite olika intressen mellan exploateringskontoren och stadsbyggnadskontoren. Där kanske stadsbyggarna är mer intresserade av mobilitetsåtgärder och exploateringskontorerna är mer restriktiva, kanske rädda för det stora steget som ändå vi måste ta. Så att på det sättet, ja, man kan säga parkeringstalet 0,37, det är ett ganska vanligt parkeringstal som vi har landat i. Och för att komma dit så har vi jobbat med mobilitetsåtgärder som det här projektet innehåller. Mm. Då tänkte jag naturligtvis fråga arkitekten till det ursprungliga projektet Neptun. Vilka var det, Alessandro? Ja, Roger, det skulle jag förstås ha sagt. Det är vi som har ritat huset. Okej. Okay. Mm. Och det är väl det som är det kanske mest intressanta för vår del i det här projektet. Att först bygga huset, eller rita ett hus som byggs. Och därefter göra om projektet teoretiskt, alltså återbesöka vårt arbete tillsammans med den här expertgruppen och se hur vi kan optimera projektet även i detta avseende. Alltså begränsa utsläppet i produktionsfasen av stommen. Astrid Berglund breddar, det skulle bli kul att höra vad hon frågar om, för hon har ju varit med i det här projektet. Men jag tänkte bara en fråga som jag blev så nyfiken över. Ni bestämde er, frågeställningen var om ni kunde halvera koldioxidutsläppen. Men hade det kunnat bli ännu mer? Hade det kunnat gått ner med 60% eller 70%? Eller blev ni begränsade av frågeställningen? Då är frågan, Roger, om det är jag som ska svara eller kanske närmare Astrid. Vi låter Astrid svara och sen så ställer hon Astrid svara och så ställer hon frågor till dig. Varsågod, Astrid Berglund. Tack så jättemycket. Jag ska inte säga att vi blev begränsade av det målet på 50%.
Men däremot så var det en befintlig byggnad och det var liksom en befintlig struktur. Så hade man liksom gjort om och gjort en ny byggnad så hade man absolut kunnat komma lägre. Det är mycket det där med att man försöker få plats med så mycket som möjligt i en byggnad och ibland blir liksom inte konstruktionen optimal då. Att man lägger de bärande delarna där de liksom gör mest nytta beroende på hur man vill ha väggarna i lägenheten. Så hade man gjort liksom en helt ny byggnad så hade vi absolut kunnat komma lägre än det. Sen så vill jag bara tacka att jag fick vara med i det här projektet tillsammans med Alessandro. Och det var ju väldigt mycket av ett samordningsprojekt där väldigt många olika aktörer tillsammans använde sin expertis och fick in i det här projektet. Så det jag skulle vilja fråga dig Alessandro är om ni liksom har tagit med de här lärdomarna från det här projektet och kunna liksom implementera det i andra projekt som ni har. Ja, jag kan säga Astrid att det vill vi gärna göra. Det har inte varit riktigt aktuellt med de projekten vi arbetar med just nu. Men jag är helt övertygad att det här kommer mer och mer. Det vi märker fortfarande i de pågående projekten, det är stora fokus kring driftsfrågorna. Alltså hur vi uppnår miljösilver, miljöbyggnadssilver eller miljöbyggnadguld i vissa projekt. Men kanske fortfarande, nu har ju det gått ett år ungefär sedan vi påbörjade det här arbetet med betongbygglådan, som vi kallar det. Och så det är kanske lite tidigt, men å andra sidan om man tänker på det korta tidsavståndet som vi har till 2030, då ändå målet är att halvera koldioxidutsläpp, så borde alla parter i byggbranschen raska på. Och än värre blir det med tanke på perspektivet 2045. Känner ni att ni får för lite krav från era beställare på de här typen av frågorna? Eller vad är det som det känns som att det hindrar er att få med det här mer? Vad hade ni behövt? Vi hade definitivt behövt större krav både från myndighetssidorna och från byggaktörerna. För vår egen del så ligger väldigt mycket process i processstyrningen. Det är där vi ska utvecklas. Och då är det ju BIM-programmen, de är alltså de intelligenta dataprogrammen som vi jobbar med, som då just nu möjligen begränsar oss. Vi måste översätta våra data till andra program som ni, Astrid, experter, använder. Och det är ju förstås omständigt. Så där ser vi fram emot då en större efterfrågan från vår konsultgrupp, kan man säga, för att då få till en utveckling även på de digitala verktygen. Du berättade om att det behövs krav också från myndigheter. Vad tror ni om den nya lagen om klimatdeklarationer? Tror du att den kommer hjälpa till? Jo, men det tror jag. Nu är jag inte helt insatt i detaljerna där. Men det tror jag absolut. Att medvetenhet och kravställande är fundamentala för att komma vidare. Tack så mycket. Vi får stoppa där. Tiden går så vansinnigt fort när det är så här intressanta ämnen. Men tack så mycket Alessandro Ripellino från Ripellino Arkitekter och Reflex Arkitekter får jag säga, eftersom ni har sånt nära samarbete. Väldigt spännande att följa det här. Jag vet att ni är precis i startgroparna att skicka ut pressmeddelande, så vi kommer säkert se mer av dig i andra håll och få veta mer om det här. Men tack för att du var med i Studio Betong. Tack så mycket Roger, Astrid och Katarina. Jättetrevligt att träffas här. Mm. Och nu ska vi få se vilka som är de tre coolaste betongbyggnaderna i världen. En lista som du, Katarina Fored, har tagit fram. Och vi börjar med plats nummer 3. Ja, det här blir ju spännande. Jag har rest till Tokyo och där finns det ett fantastiskt hus som heter
House T. Och det är arkitektbyrån Supposed Design Office som har ritat det här huset. Och varför har jag plockat med den här villan? Jo, därför att den är naken, den är ärlig, den visar betongens skönhet och även att man plockar in träets mjukhet i det här. Kanske som en del upplever betongen som hård och kall, men i en kombination med en lösning, materialblandning, så blir det här en drömvilla där jag gärna skulle vilja flytta in. Ja, det ser riktigt, riktigt härligt ut med ljusinsläppet här också. Mm. Men det är alltså en lägenhet, eller så är det en villa? Alltså. Det är en villa. Det är en villa mitt i Tokyo. Så att själva planlösningen är också väldigt intressant. Så att man är liksom avskärmad. Man kan inte se in, utan det är väldigt mycket överljus. Därför att man befinner sig mitt i ett väldigt tätt. Om du har varit i Tokyo så är det ju väldigt tätt. Mycket hus nära en på. Så här står det här huset som ett smycke ihop med andra smala, trånga delar i Tokyo. Så att nej, det här ligger på plats nummer 3. Det är kanon. Det ser inte ut som att man kan lämna smutsiga diskkramar där i varje fall. Nej, men jag tror att man har en betjänt. Ja, det är tur. Nu kom arkitekten Katarina fram här i sin målande beskrivning. Vad härligt. Det är byggt 2020 tydligen. Det är ju ganska nytt, tyckte jag var konstigt. Det ser lite äldre ut på bilderna. Ja. Men med den här starten så undrar vi ju, hur ska det gå? Vad har vi på plats nummer 2? På plats nummer 2, då har jag rest till Finland, till Uleåborg. Och som ni alla känner till så är ju en finsk arkitekt som idag inte lever. Men han heter Alvar Aalto. Mm. Så den här silobyggnaden är ritad av Alvar Aalto. Och det som är så häftigt nu, det är ju att den här silon ska nu göras om till en konstutställningshall. Och det tycker jag är ju häftigt om man pratar om återbruk. Man tar hand om en byggnad med en viss funktion och så ändrar man om det här till någonting annat. Och sen gör det ju extra spännande att det är ju Alvar Aalto som har ritat. Och när jag säger det så ryser jag, för jag är ju också halvfinne. Inte bara arkitekt, men halvfinne. Oj. Hur kommer det sig att Alvar Aalto gör en silo? Är inte det lite otippat, eller? Ja, men det är ju en hög byggnad. Ja, jo. Det är en tidig Alvar Aalto, ska vi säga också. Ja, det är en tidig Alvar Aalto. Så att det kan vara därför han... Ja, fast det är lite manifestation, liksom. Hög byggnad, här är jag är man. Mm. Ja, den är jättesnygg. Riktigt, riktigt maffig. Mm. Ja. Så det är nummer 2. Och väl värt ett studiebesök. Nu vet inte jag riktigt när den här utställningshallen konst kommer att vara klar. Men det är ett projekt som är på gång. Så det är bara att åka dit sen om något år. Det får vi bevaka. Kolla när vi kan åka dit. Ja. Ja, men vilken start. Vad blir då på plats nummer 1? Ja, men då har jag ju rest tillbaka till Rom. Den här platsen som jag ofta besöker. Nu har jag inte varit där på grund av corona. Men när jag åker dit, då går jag ju självklart till mitt favorithus. Och det är ju Pantheon, såklart. Alltså, romarna och deras hantering av betong är ju fenomenal. Och den här byggnaden, den uppfördes ju cirka 125 efter Kristus. Och kupolen, det är ju världens största armerade kupol. Så att det är ju liksom outstanding. Så att den här vinner för mig. Den är på plats nummer 1. Och jag kan gå dit, som sagt, varje gång jag åker till Rom så åker jag dit och så står jag under den där kupolen och bara njuter. Och då får jag min liksom fulländade arkitektupplevelse där. Så ja,
Ja, det är nummer ett. Det är sjukt att de kunde hålla på med betong så tidigt. Mm. Det får man ju verkligen ge dem. Mm. Det kanske vore något för strängbetong. Ja. Ja. Mer betongkupoler hade ju varit toppen. Ja. Det är väldigt vackert. Ja. Alla runda former. Mm. Absolut. Om ni vill veta hur den byggdes så kan ni läsa i nästa nummer av tidskriften Betong. För där kommer vi faktiskt skriva om det. Kommer ut i maj. Härligt. Ja. Ja, men vilken fantastisk lista. Tack så mycket för den. Tack. Och tack så mycket för att ni var med här i min panel i Studio Betong. Tack så mycket Katarina Fored, vd på HSB Norra Storstockholm. Och tack till dig Astrid Berglund, hållbarhetsspecialist på VSP. Tack så jättemycket, det har varit jättekul. Ja, absolut. Och nu ska ni få snart möta en branschprofil, René Barrios från Sika. Men först så ska vi ha lite reklam. Sto Kretek har lösningar inom betongrenovering för vattentorn, balkonger och loftgångar, tunnlar och broar. Vi har golv för parkeringshus och industrier och kontor, skolor och bostäder. Vi löser dina utmaningar. Sydsten, det självklara valet när det gäller betong, betongpumpning, prefab och bergmaterial. Det är grunden. Då ska ni få träffa en branschprofil, nämligen René Barrios från Sika. Välkommen René. Hej, tack. Det här är ju liksom en uppföljning av våran podd Betong Live där vi har valt ut 10 branschprofiler som vi lite djupintervjuar. Och för att pusha lite grann för det så har vi också en sån här intervju då i Studio Betong. Hur känns det att vara en branschprofil i betongbranschen? Nej, men det är jättekul. Vi är få kvinnor i betongbranschen så att jag är bara glad att jag fick vara med. Ja, men du tycker sånt här lite jobbigt. Ja, av någon anledning så lyckas jag alltid hamna på sånt här. Så att jag ställer upp, jag tycker det är jobbigt. Men det är ju kul att få vara med. Men det är ändå, jag tycker det är jobbigt att se sig själv och höra sig själv. Ja, men första gången jag träffade dig, då var du ganska ny hos Sika. Och då var du deras representant på scen när vi skulle presentera forskarpriset. Hur nervös var du då? Jättenervös. Jag tror alla mina kollegor försvann helt plötsligt, så var det bara jag kvar där. Så jag fick ju, och så lurade de i mig att den nyaste i gamet får vara med. Så att jag hade ingen val. Men jag var jättenervös. Men det gick nog skapligt ändå, tror jag.
Ja, men du gjorde det. Du hoppar på saker ändå. Det är liksom inte så jobbigt så att du att det hindrar dig. Jag tänker inte, utan jag gör det bara. Det är en bra inställning. Du har ju börjat liksom från, ja, vad ska man säga, från början i betongbranschen med att köra betongbil då. Mm. Och sen har du blivit betongingenjör. Och där är du nu. Mm. Ja. Vad blir nästa steg? Nu jobbar jag som teknisk säljare, så jag jobbar inte som betongingenjör, utan jag jobbar som teknisk säljare på tillsatsmedel. Och jag ser väl inte så mycket längre just nu. Jag tycker det är, jag trivs jättebra, jag har ett jättebra team, bra kollegor och är nöjd där jag är nu. Jag lär mig otroligt mycket. Så länge jag känner att jag utvecklas, att ett utvecklande jobb, så är jag mer än gärna kvar. Så att, än så länge blir det tillsatsmedelssäljare fortfarande. Ja. I den här podden då så säger du att du bodde i Uppsala och jobbade på restaurang. Och så kastade du dig över till Stockholm och började köra betongbil. Du var 21-22 år. Mm. Och så säger du så här, det kanske jag inte skulle göra idag. Verkligen inte. Varför då? Nej, men att köra bil i Stockholm överlag är väl en ganska stor utmaning för många, tror jag. Och att börja med att köra lastbil i Stockholm är väl ganska kaxigt. Så det hade jag nog inte gjort idag. Jag tror jag har för mycket konsekvenstänk och risktagande och sådär. Så att jag hade inte gjort det idag. Men jag tror när man är ung så kanske man inte tänker på samma sätt som man gör nu. Då blir vi lite mognare alltså. Ja, eller fegare. Det beror på hur man ser det. Om man tittar då på din Facebook-sida, det brukar jag göra då när de här branschprofilerna träffar dem, så brukar jag ta de tre senaste bilderna och försöka liksom läsa ut någonting av det. Uh-huh. Och då har du då först har du en delning från Johanna Söderström då på Opero, som ju vann jämställdhetspriset senast. Mm. Att hon söker en kundtjänstmedarbetare. Det ligger överst. Sen har du återdelat din födelsedag den 28 i första. Och då kommer massa gratulationer. Och sen har du en delning också från insamlingsstiftelsen Ellas hjältar. Jaha. Ja, men det där är någon Facebook som har delat. Jag har inte delat min födelsedag. Det tycker jag är inte kul att fylla år. Den kom i ditt flöde ju, så att det var väl kanske någon som taggade. Ja, precis. Just. Ha, vad ska man läsa ut av det här då? Ja du, att jag inte tycker om födelsedagar kanske. Ellas hjältar, där är en gammal vän till mig vars son har fått cancer. Och det tycker jag är väldigt viktigt att lyfta unga med cancer, från Uppsala för övrigt. Och Johanna, jag tycker att hon jobbar med något jätteviktigt där också. Och att hon växer och behöver mer medarbetare är ju jättekul. Så, Lite osjälviskt där, kan man tycka. Det är inte liksom bilder på dig och så. Kan det vara analys? Det håller jag för mig själv. Inte synas för mycket, lite sådär. Nej, inte. Men det är ett väldigt trevligt avsnitt som är väl värt att lyssna. Det ligger ute där poddar finns när det här programmet sänds. Och tack för att du var med, René Barrios, här i vår branschprofil. Tack själv. Och därmed är Studio Betong slut för den här gången. Tack för att ni har tittat.